If you sing it, so you have to sing it. Wait, want me to make a whole thing? Okay, nu har vi gjort den här. Vad har du med utmaning, Julius? Jag har en kappetröja på mig, så jag... Allihopa och varmt så tillbaka till en challenge med och nu är det för att man kan spela man kan ha den. Ja. Och tillsammans så är det inte exakt det här är en spelbok. Nej, det här är en spel. Hör alla Julius. Jo, de hör det. Får jag vara tyst där? Prata nu. Så, jag hade tänkt att vi skulle göra en 5-minuters challenge. 5 minuter? Så det var ju mig två. Men officers, att byta kläder är ganska lätt ändå, eller hur? Ja. 5 minuter. Okej, men vad ska jag göra? Vilken kläder ska jag ha? Vem ska jag bli? Ska du göra något? Ja, jag har en. Ska jag göra Luigi, ska jag hemma eller ska jag göra Tom? Jag tror att det är han är hård. Jag kommer ihåg det, Wolfgang, jag har det. Nu är du Wolfgang, så ska det bli en... Nu är du Wolfgang. Ja, det här blir nog svårt för dig. Hur gör jag Wolfgang i 5 minutes? I Super Mario Maker 2, hur ska du göra det? Oj då, okej. Jag antar att vi inte räknar ansiktet med... Nej, vet du med kostymen? Vet ni om jag har en Wolfgang direkt? Nej. Det finns en som är liknande. Så du får använda de kläder du har. Ja, klara, färdiga. Gå! Jag vill lämna ut det! Oj, jag har suttit som inte händer. Okej. Vad ska man... Vad är det? Han har inget hår, eller hur? Han är bara... Nej. Så här ser Wolfgang ut. Nästan. Ja. Kläder. Ja, men, det här är ju omöjligt! Det är kanske? Vilka mer? Den tror jag! Nej, det är Linja! Vilken? Men vad är det då? Hur ska man kunna veta? Det är Linja! Det var bli den! Och så får det bli den här. Åh, här kan man ju få en liten Wolfgang. Det här är Wolfgang. Ja. Han måste veta hur han ska sova, eller hur? Han ska vara lite... Lite... Så kanske ut. Det här tog inte så lång tid. Okej, jag stänger av klockan. Jag är nöjd med hur han ser ut. Och så stänger jag av de här. Och min lampa syns här på hörnet. Jag ska ta bort lampan här. Så. Bam. Okej, nu. Jag tar fram iPhone så vi ser. Ja, det här var ju det bästa du kunde göra. Ja,
Högsta är ju, var det 5 som var högsta, var det 10? Jag ger dig 3 av 5, okej. Ja. Var det någon detalj om... Det finns inte så mycket saker att använda i Super Mario Maker 2. Nej. Du sa 3 av 5, minns jag. Wolf? Ja. 5. Man kan inte veta alla stavningar. Och vem ska jag nu då, Julius? Bowser Junior! Det är ju jag vet! Okej, då måste jag... Jag måste ta en fansbild, eller hur? På en gång, eller hur? Ja, Bowser Junior. Let's save a picture. Okay, så här ser han ut. Okej. Stäng ner det här. Okej, klara. Färdig. Ja! Okej! Okay. Bowser Junior! Jag vet exakt vilken kropp han ska ha. Det är inte Bowser, eller hur? Ja. Det finns ju Bowser Junior på Steam. Finns det? Ja, då har jag använt den innan till och med. Okej. Bowser Sushit. Va? Har jag använt Bowser Junior på Steam? Vad är den då? Bowser. Jag vet inte, säger Bowser Junior direkt. Eller vad det här med kroppdelar. Nej, vad var det? Där har vi en, eller hur? Ja. Nu ser han fin ut. Ska han vara fin så får man lilla plin. Han har ju lite mer såhär klo, men det finns inga klo här. Nej. Okej, det här är cool. Okej, han är ju lite mer såhär glad, men han är lite... Han är ju lite han är ju lite... Han är ju lite så... Där ser du jag! Blinka! Blinka, lilla Junior! Sådär ser Bowser Junior ut. Okej! Jag känner mig rätt så färdig. Alltså det är nästan så... Det här, jag är för bra på detta. Jag klarar ur det som helst, men om du ger mig någon jättesvår Julius. Då kommer... Ja, det är ju svårt. Ja. Det är som att det inte finns så mycket bättre. Ja, det är därför det här är det. Det är jättemycket kul. Hur mycket betyder det här för mig? Det skulle ha varit skriven av Vipsor. Nej! Och nu är det för sent. Kan jag inte få bara ändra lite? Nej. Åh, okej! Okay. Vilket betyg ger det? 4 av 5. Yes! Om du hade tagit de gula byxorna, då hade du fått 5 av 5. Okej. Se framme nu. Nej! Du ser väl skärmen nu, Julius? Ja. Här, 4 av 5. Men jag har fått... Bowser Junior. 4/ Det där är suvemin. Sådär. 5. Nu har jag ingen uppe. Okej, vem ska jag nu då, Julius? Jag ska säga Dr. Mario. Oh no! Dr. Mario is so impossible. Impossible. Vad funkar bäst, Julius? Stay on every
inte helt oskyldig. Nej, men vad funkar bäst i Rus? Teamwork. Ja. Dr. Luigi! Det är inte det du ska göra. Nej, men det var ganska roligt. Okej, här har vi Dr. Mara. Oj, han har ju doktorkläder. Han är ju doktor. Okej, då satt jag klockan igen. Men hallå? Han har ju någon keps, har han ju ingenting om. Finns ingenting som är visst. Här finns ju ingenting. Eller hur? I stora huset så är det ja. Det där är ju superbad! Eller hur? Hallå, man kan inte hitta doktorkläder. Men att doktor är vit. Om jag inte hittar doktorkläder så får du ha det liksom vita bäst doktorkläder. Ja, jag har inga vita här. Jo, så här ska... Så här... Nu du kommer att bli... snygg. Vi tar den här. För det är lite vit. Och det är också lite vit. Jag ser ju, jag ser som en tjej. Den kan vi inte ta. Okej. Här. Oj. Men han är ju lite mer bestämd, eller hur? Han måste hjälpa folk. Så han så jag är en doktor. Kom och mucka med mig. Lassa. Mucka med mig, kom igen, mucka med mig. Mucka med mig. Så jag är en riktig doktor. Okej, kolla här. Nej, blinkar han inte. Sådär, nej. Så ska han se ut. Nej, de är bara normala. Doktorerna. Okej, jag är färdig. Jag ska bara flytta mig ut då. Så, vilket betyg ger det här av mig? Tre av fem! Var det någon detalj som jag missade? Ja, du skulle ha tagit andra byxor. Men det fanns ju inga vita faktiskt. Han har inte vita byxor. Va? Nej. Jo, ja. Kolla här. Kan inte den här tänka doktorn? Han har gråa byxor. Nej. Det har han. Det han har vita byxor, ser du? Ser du han? Nej. Han har vita. Nej. Det här är en bit av Amiibo. Ser du? Han har vit. Det är lite svart. Vad är du då? Pac-Man. Vad sa du? Pac-Man! I know! Pac-Man är ju en lundig liten klump. En lundig boll. Eller hur? Ja. Hur gör man en lundig boll? Hallå, vad är det? Han är bara, kolla han ser ut som en boll. Kan han göra, kan han inte Pac-Man göra så mycket? Är det en han gör i sina egna spel? Är att äta folk. Han är att man. Där har vi en fin Pac-Man-bild, eller hur? Ja, så kanske du kan ta den liknande. Den som är precis till vänster. Den? Den med, du vet när den har ben och armar. Den? Ja. Han kan inte. Den tar vi, såklart. Okej, så ser han ut. Okej,
Åh, håll i tusan. Det blir faktiskt svårt. Och tänk att jag måste göra det i 5 minuter har jag bara på mig. Persson har ju ingenting på huvudet, han är helt finskad. Ja. Men jag kan tyvärr inte göra en lull. Tyvärr. Nej. Men det är ganska kul det du ser. Someone stop. Det här är värst ändå! Max! Max, det händer ju! Han är rödgul. Rödgul. Nej, gud va. Det går dåligt. Jag har inte låst upp allt som finns. Nej. What? What did you do, sa? Den tar vi såklart för. För jag tänkte så här tänkte jag. Att det här är gapet det här. Din bigubbe ser faktiskt lite tjock ut också. Vad sa du? Det är en bowserkostym. Det ser ut som en bowserkostym. När jag tog den. Mm. Men den ska jag inte ta för det blir inte Pac-Man då. Pac-Man har ju ingen skal. Okej, men Pac-Man äter ju. Och hur ser en ätande människa ut? Så ser det inte ingen ätande människa ut. Det finns någon som gapar. Ja, det tycker jag är rasande. Han ser så himla hungrig. Och let's go. Så kan han göra. Han löser ju. Det svåraste är när jag ska göra allting igen. Jag ska göra tillbaka som du var från början, eller hur? Men kolla på videon. Nu är du Julius, så ska du få sätta denna. Vilket betyg får få denna? Det var inte en Bowser-kostym. Det var ju en Cat Mario-kostym, men... Ja. Jag tyckte det såg ut som en Bowser-kostym, men... Det var det visst inte. Jag tar... ska jag ge den här? Det var inte en Bowser-kostym. Det var ju en Cat Mario-kostym, men... Ja. Jag tyckte det såg ut som en Bowser-kostym, men det var det visst inte. Jag tar... ska jag ge den här? 2 av 5. Alltså, 2 av 5? Mm. Okej, 2 av 5. Jag tyckte det såg K av 5. Det finns inget som är inte så bra. Vad menar du med K av 5? Okej, nu har vi gjort den här. Vad har du med för utmaning, Julius? Jag har en kapphetshöja på mig, så jag känner mig kapphet. Vad säger som att du gör en kapphet? Vad var jag sa kapphet? Men nu är det ju... Det här är ju... Oj då, jag har ju en kapphetshöja på mig, hur ska jag göra nu? Jag får inte snurra ut sådär. Nu ser inte bara min hals uppe. Jag får sunt att titta på min. Eller hur? Ja. Okej, vi tar upp en kappe för en, eller hur? Dels kan du bara titta på min säga. Ja, just det. Jag kan sitta upp riktigt, eller hur? Okej, så här ser kappen ut i alla fall. Jag behöver inte ens känna fram sen, bild sen. Han har, vad säger de blåa, det är kappen. Har någon av er som är kappen? Det är... Svårt. Ja, det ska vara fel. Okej, och en kopp. Den ska vi såklart ha. Nej, jag ska inte komma.
Åh, om det bara var ett sugrör så hade det varit exakt som... Alltså han hade röda saker. Här är lite reklam idag. Ibland måste man lära lite grann. Och han... Får jag kolla på min tröja vad han hade för byxor? Nej. Ja, just det. Och jag hade för mig att han hade några sådana här... Yes, han är ju Musse Pig. Pig har ju röda. Eller någonting sånt. Så han får... De här. Kappen är ju röd, men jag tycker inte det passar som en hel sån här. Och kappen är ju glad. Men... Men vad har vi den här? Vad har vi den här när jag gör så här? Hallå, spela igång. Kan du vara snäll? Den var jag ute för. Sådär! Hur mycket betyg ger du den här av för mig? Jag ser inte. Oh, la. Jag tar... Är det svårt att välja? 3 och 5. Åh! 3 och 5. Om jag har sagt det, vet du vad jag har sagt då? Nej. 5 och 5. För det är bästa 3 och 5. Ja. 3. Är det lyssna kapp som ser? Kapp. Ge mig någon utmaning, det här var ju för lätt. Ingenting är svårt för gamla spelare. Är det så bara för att det är så lite att välja på? Ja. Vad ska vi ta nu då? Vet du, försök att göra en Donkey Kong. Donkey Kong, vi måste... En bild på honom. Skylanders-versionen. Va? Ska man ha olika versioner eller vad är det? Oh no. Skylanders. Donkey. Diggy Kong. Monkey. Mac-kong-kai. Nu nitt. Lyssna på vad jag sjunger Monkey Mac. Monkey Mac. King K. Donkey Kong. Julius, kan du ta kall? Vad hände med din röst nu? Du låter jättesnabb. Det är... Så där ser jag ut. Ja. Julius, vad hände med din röst? Han har olika... Tunnor. Han har någon sorts jacka eller något. Ja. Ja, det har han. Okej, klara, färdiga. Aj. Hon har ju lite brunt hår, men här, jag tror inte vi kan hitta någonting som är brunt här. Jag har ingen då. Nej, det här är Donkey Kong. Men vänta, har jag kostym för Donkey Kong eller för kanske Donkey... No, Donkey! No! Då får det bli Yoshi. Nej, det var inte alls fel. Om du hade sagt Yoshi så hade det varit lätt. Hur det som helst, eller hur? Det var bara för att ha tagit den, och så bara tagit... Det där ser ingenting ut som... Donkey Kong. Det här är Yoshi. Åh, nu ser jag vad jag kan ha denna. Och sen så har han ju lite bruna fötter. Han är typ så är han ju. Och så har vi en snygg tröja, eller hur? Ja. För riktiga smakningar har ju riktiga snygga tröjor. Eller hur? Ja. Ja, men vad skulle du kunna... Ja, det är det som är så svårt med det här. Det här är den svåraste utmaning vi någonsin har gjort i hela vårt liv, eller hur? Ja. Åh. De andra har ju varit ganska svåra, men inte lika svåra som den då. Så kan jag inte mäta det. Där har man ju hur många gånger som helst. Ja. Men det är i alla fall lite lättare nu. Vadå?
Det är lite lättare nu. Ja, ska ni se mig? Alltså, full... Det är svårare. Ja, det är faktiskt mycket svårare. Han har ju någon sorts jacka. Ja. Jo, det kan vara en jacka. Det är faktiskt en jacka, eller hur? Ja. Det var inte gött. Men ibland, man kan inte göra det snyggaste. Varför tog jag katt? Så! Nej, så ser inte de kom. Utan ingenting så. Så! Nu ser jag snygg ut. Men jag måste göra sån här också, eller hur? Och han lyckas ställa mig och gör så. Det tänker ni för att jag sa... Okej! Nu du ska få betygsätta den här. Jag måste bara ta den lite närmare. Hur mycket betyg ger du denna? Jag kommer vinna, Okej, 5 av 5! Buggemon! Jag kommer 5 av 5, okej. Noah, vad ska jag göra härnäst? Okej! Jasså! Bra, då söker jag bara på Bowser. Så tar jag push. Inte Junior. Sökte på Bowser. Inte Junior. Nej. Han är ju cool. Bowser och Bowser Junior är två helt olika karaktärer. Ja, Bowser Junior är Bowsers son. Ja. Och klart. Åh, nu ska vi se här. Jag har en fin här. Och så tar vi någon fin. Sån! Titta! Han har redan fått Bowser, eller hur? Ja. Men han är ju väldigt bestämd, han är arg på Mario. Man kan göra så att han ska stampa. Det är passare till Bowser, eller hur? Man gör så här. Okej, okay, här var det ett litet klipp hur det ser ut när han stampar. Okej, nu är det dags för dig att betygsätta. Bam. 5 av 5. Det är ju Bowser. Ja, alla kan ju se att det här är Bowser. Det här är inte spelare liksom. Bowser 5/. Vi har 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7. Vad kommer du att säga 6? För att det andra ordet får man inte säga om. Nej. Det tillåter inte YouTube. Nej. Ska jag göra mer tycker du? Ja. Okej. Vem ska jag göra här? En till. Okej, en till. Vem ska jag göra här näst? Geodrott. Vad sa du? Gaidan. Gilgrant från Skylanders. Gilgrant, ja. Okej, okay, det är ingen annan. Men jag känner säkert igen den. Vi tar upp en bild för att jag ska se vem det är. Gilgrant. Ja, just det. Det är en där. Fulingen. Alltså som en fisk. Den vet jag exakt. Den är toppen! Men nu har jag bara 5 minuter igen. Han har ju sådana horn.
Reaktion, det skulle jag inte säga. Nej. Du tänkte på en dubbe. Hörde vad jag sa? Det var en tvåare. Vad sa du? Det är som du dubbe. Nu ska vi se här. Han är ju blå, men men nu är vi här igen, den kungen med blå. Det är inte mycket med blå. Jag har en, men här. Jag bara får en fin här. För här är ju finns. Den där passar ju definitivt inte honom. Kan räcka. Och han är ju lite mer bestämd. Men hallå, jag har en bestämd. Den, jag är okej. Snälla Julius, ge mig ingen etta. Men hallå, jag måste stänga av. Hallå så. Betyget du ger mig gå till. Fyra av fem! Yes! Oh yeah. De är inte superlika de här riktiga karaktärerna, men det är det bästa vi kan göra. Ja. Vad ska näst? Det var länge sedan vi gjorde en sån här challenge. Ja. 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 Nu har det blivit 33 minuter nu. Så jag tror att vi kan säga hej då. Ja, det här får nog bli tyvärr avslutningen. För vi kan inte hålla på all oändlighet. Nej. Om det här ska vara en timme sen. Men nästa helg eller fredag så kommer vi att göra en till utmaning. Ja, och vilken ska det bli? Det ska vi diskutera efteråt, men ni får inte veta. Vad ska jag hitta för er tittare? Ni får se sen. Ja, men det var slut på den här videon. Men med det, lacka och kommentera och ha så himla bra. Och hej då! Allt som var det här för någonting, det här var jättemassa kul, eller hur? Ja. Och om ni vill se, och i slutskärmen, jag använder mycket slutskärm nu för tiden. Mm. Och när jag tar skärmen så kommer Julius kanal också vara med. Ja. Snart Julius kanal. Så gå in och följ med på den också. Ja. Och jag håller på att jobba på att göra en ny video nu. Ja. Också. Så att den kommer snart. Ja. Men det är ju precis något som krånglar, eller hur? Ja. Har du lyckats med det nu, Julius? Nej. Nej, det har du inte. Ja, det går vidare. Kan du spara ner videon? Vem vann idag, Master Julius? Kan du spara ner videon? Ja. Nej! Nej, det var ju spelat. Ja, det var faktiskt. Nej, det har du verkligen inte. Det har du inte gjort än. Nej.